Vem, tá dando um toque, não vem, se levar. Vem, Bastaşka. Bastaşka. Ya da yine bakalım.
ما يجي هنا بتاني هياخد يتشي عاكي لو ما خلص عليها اوزي مرة تعيدي ما بيعلم ايه تشي عاكي Mayine. May. Where is Nepa? Nepa, where? Tam peš kena bo. Si tam dona? Ai. Mi sta na peš kena bo. Och då vill jag skvätt. Kom igen, mig bjö. Och så kan jag gå så. Så då går du nu. Så, över. Så där, så där. Och så är det ju. Du får där till mig. Då får jag där till dig. Stöj. Ja, det är stöj. Inne på det. Nej, men det är jävla. Kul, kul, jävla. Det är precis. Ja, det är det. Så, det är det. Gina, det är det. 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 Det är Ja. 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 Dags att ta. Dags att ta. Dags att ta. Där där vi tar. Jag kan inte komma. Jag kan inte se att jag ska. Vad tycker du? Det är ju så. Ja, så där. Det är ju. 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 Det är ju.
tartom. Robert, akkor bele, menj vigyés, kíváncsi. Kébredő. Csap. De hát csinálták, jól megy a bele? Tina, come si scusa? Ismetti vero? Come? No, ma io ti lascio Bratina? Ah, ti lascio Bratina, fa tu.
Tina. Vad är det på istället? Ik heb het al bij de jongen. Zij kan. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
No. Yeah. Så går vi där då. Och så är det där vi kör över. Ja, men guys, tack så mycket för det. Vad tittar ni så på? Vad ska jag med morgonen med? Ja, prova att ni tar. Så det är också mest dina med info. Men vi ska på. Jeg skal ta deg sånn at jeg drikker meg. Hva er det mine? Jeg kan drikke. Hva er det mine? Drikker meg. Jeg vet jo, jeg har jo styrt han det. Ne tam zaten? Ne tam? Ne.
Nej, nej, du var med kar. Jag skit, jag vill samma. Vet du vad det dörst ditt? Men om du har gjort så här, det inte Nej. Ne? Ja, men bara på det så. Ja. Ja, men om det ska jag. Men jag vill inte jag vill inte Nie będziemy dasyć. Last one,
başlamış. Mami. Mami bir adıraş. Mami zanak emesi ayo bu ye. Daim oje de babet. Mami bu da daim. Mami sen az kısış. Basit. Koy na. Ya kadar da kibar. Kibar. Bon. Par contre, comment c'est trop tiré? Il est bien? Tiens, mes chances. Alors, ma chérie, j'ai une main. Un flash. D'accord. Le reste. T'as qu'une main. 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 T'as qu'une Tiene otra, habrá que tiene otra, tiene otra, habrá que tiene otra. Après je peux la donner. Bah oui. Par contre, je connais aussi. Je te la donne.
Kas kyllä sitä kasvaa. Nerede duruyor? Hadi hadi. Gel. Ben gitme. Kaputte. İyi, sen de gel. Nerede? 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 Nerede
Vidíš, zavolám tady Beríko. Jasné, ne. A budeš dobré. Ne, vrš mi, chám, protože nemyslím. Ne, uši. Ty nám zardery tady za ní? Zarykni? Já chci zarykni. Bozikni, bozikni, já se zase zemí. Buske, ty nám buseš, ty nám buseš. Buseš. Ty nám buseš. Pověj se bozikni, nic bozikni. Ja, met de pas. Ja, ik heb het al geen idee wel. Ja, ik kan dat doen. Oh, nog een. Kom zo, Jana. Nee, je gaat dan weer zo ruim uur bij die zeven als je zak kunt. Geen idee. Nee. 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 Nee
ben götür diyor ama olsa iyi barış. Temiz de oruç gibi mey. Sayı sen yapın ne bir amrı mey. Mey, ben alsaydı da bana bir iş. Madde, hamuret ne? Çapmayın derde, çapmayın derde. Mey, gayinle mi uldaklı mı? Sözcüm? Ha, mey sabzıgı mı uldaklı mı? Sabzıgı. Ne doğru şeydi? Sabzı, derde, derde, derde ya, derde ya. Çiftlere bayi çarpınamız. Derde, derde, derde. So, tina bir bakay. Bir. Bakalım. Bir. Oh yeah.